skulle ju kunna ha jättemånga namn det här, som överslagshandling, avreagera, valpryck, valprush, valpfnatt. Ja, men låt oss utgå ifrån att i den här videon så ska vi prata om att din hund har blivit överstimulerad under dagens lopp. Så om din hund får sånt här valpryck på kvällen kanske och bara spinner omkring och håller på att slå knut på sig själv, så kan det faktiskt vara lite feedback på kanske att det har varit lite väl mycket intryck över dagens lopp. Någonting vi kanske inte tänker på är att allt är ju faktiskt så fruktansvärt nytt för valpen. Från den dagen som hon lämnar sin mamma så går ju erfarenhetskurvan i taket. Och om du har svårt att bedöma för vad är lagom stimulans per dag för min individ, ålder, ras, så kan du ta hjälp av någon som kan kolla över er vardag och ge förslag på rätt rutin. Så börja med att se över lite grann. Hur mycket sover min valp? Hur mycket gör vi per dag? Vad hände idag? Vad hände senaste veckan? Kanske har det varit lite mycket intryck. En valp ska ju till exempel sova ungefär 20 timmar per dygn och en ung hund ungefär 16-18, säger man. Så börja med att räkna lite grann på timmarna som hunden sover. Och sen, bara för att ge ett tips då, så kan man titta på miljöträningen. För där är det ju otroligt mycket nya intryck för valpen. Så bara de hinner att bearbeta det här och ta in. För att om du är ute 2 timmar på stan och valpen upplever massa olika ljud och fordon och människor och folk ska hälsa och så vidare, så kan jag säga direkt att det där är lite för länge. Ett bra mått, ungefär 20 minuter per pass som man miljötränar. Och det betyder ju alltså att valpen får se att världen kan se olika ut. Man kan vara vid en grävmaskin en dag och på ett café nästa dag. Men om du känner igen dig i det här, att det är på kvällen och det är ett så här tokryck då de bara spinner omkring och du bara sitter där och tittar på och tänker, men gud, vad ska jag göra någonting ens? Jag tänker så här, alltså valpar är ju, eller hundar är ju experter på att lyssna på sin kropp och göra det de behöver, så det finns ju en anledning varför de gör det här. Det här är ju ett sätt för dem att slå lös den energin och avreagera så att de till slut blir slutkörda och faktiskt kan somna. Så som en liten inre konflikt ungefär, precis som en överslagshandling. Att hunden bara gör något helt random. Det kan vara också att de riktar om och biter faktiskt. Så att jag hade nog låtit dem gå loss lite grann. Men ser jag att det blir liksom hack i skivan, alltså de kommer inte ur det här själva, så hade ju jag hjälpt valpen att göra rätt val. Och då hade jag till exempel kunnat gå fram och lyfta upp och kanske bara hålla, massera. Men om hunden blir för frustrerad och börjar bita i våra händer, ja då tränar den ju på fel sak och blir ju ännu mer frustrerad och hjälper ju inte det direkt. Men annars så skulle nog det vara första tipset. Kanske om du sätter dig i en valphage, om du har en sån här ruta med kompostgalle där valpen kan få vara på en mindre yta. För ibland kan det vara svårt att ha en så stor yta att hantera. Det kanske inte direkt hjälper valpen till att få kvalitetssömn när det är så stora ytor och så mycket att hålla koll på när de är så små. Men valphage är ju bra, eller bur. Och inte då bara stänga in valpen där, utan sätt dig med valpen. Och bara vara på en liten yta. Man kan också prova att kasta ut torrfoder så de får söka. Stress och nosarbete går ju inte så bra ihop som ni kanske vet. Lickmät eller kong, att den får slicka på något fryst, är också lugnande. Och det är det här jag menar med att man hjälper hunden att göra rätt val. Alltså du tillför någonting som kan hjälpa dem och komma ner i varv snabbare. För det känns ju inte så healthy att de håller på i 20 minuter och har sån här valpfnatt. Men viktigast av allt i den här videon är att du ska se det här som feedback på att nu är min valp kanske överstimulerad. Hur mycket intryck har det varit under dagen? Får min hund valp ungefär 20 timmar sömn per dygn? Får den kvalitetsvila? Kan den gå undan om den vill? Lagom träning? Etc. Nu har jag sagt majoriteten, jag ser inte om den här videon. Men
Tack för att du kollade och hoppas vi får några tips av det här. Ha det bra.